Hej! Mitt namn är Viktor Falk och idag ska jag presentera Kranmans flakvagnssortiment för ATV, UTV och kompakttraktorer. Totalt finns det 3 olika modeller i detta sortiment. Här har vi FL 400. Det är vår enklaste vagn i vårt flakvagnssortiment. Flaket är konstruerat av plåt och det är varmgalvaniserat. Det är 3 mm plåt i botten och 2 mm i sidorna. Med hjälp av den försänkta mittendelen så får man en låg tyngdpunkt och man får plats med mycket gods. Vagnen är tiltbar. Tiltleden är i vagnens boggieled och med hjälp av en gasfjäder är det enkelt att tilta vagnen. När vagnen är tiltad så hamnar baken av vagnen nära marken, vilket gör att det är lätt att få upp gods i vagnen. Med hjälp av tillbehöret vinschstolpe med handvinsch blir det enkelt att dra upp gods i flaket. Det kan vara stenar, plankor eller andra stora saker som är svåra att flytta för hand. Flaket har dubbla baklemmar, vilket möjliggör möjligheten att frakta olika längder och typer av gods. Man kan välja att ha 1 eller 2 monterade. Tillbehöret älgramp ihop med en vinschstolpe och handvinsch gör älgjakten mycket enklare. Här är vår flakvagn FL 250V. FL 250V har sin tippled längst bak. Detta möjliggör en väldigt brant tippvinkel på hela 50 grader. Flaket tippas med hjälp av 2 dubbelverkande typpcylindrar. Hydrauliken kommer från en elhydraulisk 12-voltspump med egen oljetank. För att kunna styra den pumpen behövs ett polvändande relä. Har fyrhjulingen bakmonterad vinsch kan man använda eluttaget för vinschen att styra flaket. Annars har vi vårt paket RS 1120 som innehåller allt som man behöver. Här är vår flakvagn DX220V. Det är vår senaste produkt i detta sortiment och är mycket populär. Underdelen är likadan som på FL 250V med dubbla tippcylindrar och en tippvinkel på 50 grader. Det som skiljer dem åt är att detta är ett planflak och den har sidolemmar som är fällbara och avtagbara. Fördelen med det är att man kan lasta från sidan, antingen med en truck eller en traktor. Baklämmen, den går också att ta bort, men här finns också en spridarfunktion. Detta möjliggör att man kan grusa sin gård eller bygga skogsvägar på ett väldigt bra och enkelt sätt. På de kraftiga tvärribborna ligger en 12 mm tjock vattenfast plyfa. Vill man ha en ytterligare slitstark yta finns det en galvaniserad plåt att lägga till. Denna läggs då ovanpå plyfan och är bra om man ska köra mycket stenmaterial. Även DX220V drivs av en elhydraulisk 12-voltspump. Tillbehöret RS 1130 är ett paket som innehåller relä men också fjärrstyrning från Svenska Teleradio. Detta placeras då under vagnen och blir mycket väderskyddat. Fördelen med detta paket är att man enkelt kan byta mellan olika fordon utan att behöva ansluta någonting på det dragande fordonet. Standardhjulet som alla våra flakvagnar levereras med är av dimensionen 22/11/8. Det är ett mycket slitstarkt däck med 6 lager gummi i sidorna. Vill man så kan man köpa till större hjul. Det är då samma hjul som vi har på våra griplastarvagnar. Det har dimensionen 365/12. Fördelen med det är att vagnen blir högre och lite stabilare. En nackdel är att den kan upplevas lite stötigare eftersom detta hjulet är kraftigare.
Vår vision med våra produkter är att de ska hålla väldigt länge. Det är därför vi till exempel galvaniserar alla våra flak. En annan viktig del är att smörja sin vagn. Därför levereras alla Kranmans flakvagnar med smörjbara boggieleder. På baksidan hjulen sitter en smörjnippel till varje hjulnav samt smörjbart roterande drag. Sköts detta så kommer du ha en Kranman-vagn för resten av livet. Tack för att ni har tittat. Besök oss gärna på vår hemsida för att hitta din närmaste återförsäljare.